följa. Ja, det var bra. Rätt så. Så väldigt mycket av mitt arbete det är på de här små hinderna. Jag känner att jag kan reglera balansen och fjädern och elasticiteten. Vi kan lägga upp en bord till. Hästen då är avspänd och genomsläpplig och känns bra. Då kan jag börja utmana hästen lite grann. Första gången här nu så ger jag en bestämd distans och ser till att den är lydig och avslappnad. Men nu kan jag ställa frågan till honom och säga så här, du, är du med nu? Jätten, jag kommer. Och att det är från det röda fältet mot det röda fältet. Nej. Inte att den springer in i hindret utan den väntar. Nu kommer du komma ruskigt nära. Ganska genomsläppligt. Han hade en liten touch, men språnget i sig om distansen. Vänta. Oj. Så hoppar hästen med elasticitet och fjäder och inte fart. Då är det styrketräning. Det är egentligen inte banhoppning, utan det där blir hästen stark av. Den måste använda sin muskulitet, muskler och jonka över där. Då kan man säga att det här är ganska jobbigt för hästen. Han är 8 år och rider sedan han var 3. Om 2 år kommer han vara en färdig svårkasthäst. Det håller på i 7 år. Så det gäller att välja ut en hyfsad häst från början så att inte man lägger dem helt i onödan. Det är ganska logiskt, är det inte det? Stöd på båda tyglarna. Hästen ska vara avslappnad, förtroendefull, kommunikativ. Och sen kan man hoppa och leka och ha roligt. Och det tror jag kanske är viktigaste, det är att man har kul. Vi ser om nästa gör det bättre, riddare Korsjäta! Det är också en bra träff. Vi kan applådera lite till när vi är tillbaka. Om man är dejtat. Lite snabbare. Varsågod. Ja, riddarens vapen måste... Våringar! Ja, vi kan nog jubla lite till. Vi kanske skulle ha väntat på jublet. En ring i alla fall bättre än ingen ring. Och vi applåderar och noterar en poäng. Vad tänker du? Han får sitt straff, ja, det är bra. Vi struntar i lunden, tycker jag, och bara kugga i alla fall. Ja, vi tackar dig för de 3 åren du har varit med oss. Det har varit trevligt att lära känna dig. Din mammas kaffebröd har alltid smakat bra. Lord Severin, unicorn i full galopp! Och det är därför när vi ska uppträda det är han som vi ska filma. Acceptabelt resultat. Två ringar där också. Det är en träff. Det är en träff. Han har skalat det.
ibland verkar som att samma stackare kanske får ta den där melonen på huvudet nästa spel också. Nej, vi behöver honom. Men ta bort det du. Tänker du slåss själv nästa spel utan att ha någon att slåss mot? Det är inte så smart va? Nej, just det. Så låt. Och än en gång kan du sluta visa rumpan. Barn här. Det här är en segare. Kommer aldrig ihåg vem som är vem utav dem. Men den ena, Dan, Jens eller Marcus. Vem är vem egentligen? Marcus vann! En applåd för Marcus! Här slipper ha miljonen på huvudet nästa spel också! Igen! Och det här ser ut så! En omgång till! Gattas av Natavara mot Sir Wilhelm erövraren! Attack! Attack betyder liv och hitåt! Stopp för dig alltså, det är hitåt! Ja! Och attack! Att det är ingen press, men vi har en. Oj, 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 vilken press. En rejäl dubbelträff. Vi har 3 poäng. Och det är klockren träff ifrån det nya jubeln. Jag ser på långt håll att Lord Silverin Unicorn har minst land. Vill du korsa? Hej häst! Korsa mig, jag är hästrädd. Ta poängräknaren, då ligger vi till då. Hon har ju mer poäng just nu. Ja. Ja, jag är ledsen. Lord Silverin Unicorn betalade mig en massa pengar för det här. Men vinnaren idag är riddare Korshjärta! En applåd! Ja. Ja, en extra applåd för Maria också, för det är hennes häst, minsann! Vilken riddare Korshjärta som får rida med på den fantastiskt vackra inbyteshästen. Under tiden så ska jag passa på att tacka. Jag ska tacka er för att ni hade tålamod med oss.